Valresultatet blev väldigt jämnt. Det skiljer bara 3 mandat mellan blocken. Vad händer om en ledamot lämnar sitt parti och blir partilös? Eller helt enkelt bara struntar i partilinjen? Det pratas mycket om politiska vildar. En partiledning som inte vill att jag skulle ta plats. Det är alltså så att jag härmed lämnar Sverigedemokraterna. Själv är han nu med så kallad politisk vilde. Jag tycker att det är ganska tydligt att det är förtroendeskadligt. En ledamot är ju inröstad på ett personligt mandat och har ett personligt förhållande till sina väljare. Men alla väljs ju också in på en partis lista. Så det där är en balansgång för varje ledamot, hur mycket den ska agera efter eget huvud och hur ofta man ska följa partilinjen. Att en ledamot lämnar sitt parti under mandatperioden är väldigt ovanligt. Under den förra mandatperioden så hände det bara 2 gånger. Och även det var ganska mycket faktiskt. Oftast har en vilde inget inflytande överhuvudtaget. Den är helt ensam och sitter i ett rum lite långt bort i riksdagshuset. Men under förra mandatperioden så fick ledamoten Amineh Kakabaveh, tidigare Vänsterpartiet, ett stort inflytande eftersom hon hamnade i en vågmästarposition mellan det rödgröna och det blåa blocket. Och därför fick hon väldigt stort inflytande i några frågor vid några tillfällen. Jag ser fram emot att både samarbeta med regeringen och att ställa krav på den. Partierna kan absolut inte göra någonting överhuvudtaget åt politiska vildar om ett ledamot väljer att lämna ett parti eller blir utesluten ur det partiet. Så kan den sitta kvar i riksdagen under den tid som ledamoten är invald, alltså till nästa val. Man skulle ju kunna tänka sig att ett parti ingår ett avtal med sina ledamöter där de försäkrar att de ska stödja partiet under hela mandatperioden. Men de flesta tycker att det är en väldigt dålig idé. Därför att ledamöterna är som sagt invalda på ett personligt mandat och är ansvariga gentemot sina väljare, inte gentemot sitt parti.